rullerar vi in lite här i ordentlig upplösning, inte Lukas upplösning. Ja, precis. Den kommer att bli. Nej, Lukas upplösning. Jag tyckte jag hade spelat så fullt, men det gjorde jag kanske. Det blev ej så. Vad höll jag på med? Jag sköt flera skott som jag fattade lite dåligt. Vad går nycklar förresten nästa fredag? Vad går nycklar nästa fredag? Ja. Bara så. Om 2 veckor då, eller det är nu på fredag? Inte nu på fredag, men nästa. Antagligen för en nycklar. Okej. Åh, då kan jag höra Sweet on Alabama. Ja, just. Sweet home Alabama. Ja, det är det värsta. Vad skit. Var det inte du? Ja, det är det. Hade inte de dött i en sån flygplanskör? Det var bara ur en slaget till en gång. Han kom inte in i ett tåg flåta. Jag vill nu påstå att det är inte sänkt. Men vad fan, jag spelar på något planstör och jag har en stor plan, men vad fan, 16:40. Hej. Jag kör väl lite sniper? Nej. Top frag, jag säger. Nej, men Lukas, men hon är kills faktiskt. Jag tycker faktiskt till och med det var lite smärrig. Vad fick du? 4 tinkits? Patrik, ditt last. Vemst skål är det nu? Ja. Hej, jag är mot dig. Yes. För en gångs skull har du riktigt motstånd. Det lät bra. Nej, man har stått till. Ja, det är så kort. Ja. Vad är det? Nej, men det är det jag leker. Jo. Det är helt enkelt värre. Det var någon som hade satt fullt åt oss kvällpapp i mikrofonen. Ja, jag hörde det. Brinner du hos dig, Krille? Vad är det? Det låter som det brinner. Ja. Vem är det som äter upp sin mikrofon? Jag har nog slått in mikrofonen lite. Hörs det? Men nu hörs det bra. Svår bana här med alla container. Jag kan ju inte låta bli stanna upp och kolla vad som är i container. Nej, det är precis. Jaja. Famas. Mitt i Reven.
så kommer han från sidan nu. Ta den under hans. Nej! Oj, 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 teamkillad. Ja, tack det visar ju bara vad din team tycker om. Ja, de är på mig som har jävla... Vad är ankor? Ankor? Ja, ankor. Det stämmer inte. Det är nog nice. Det här skulle vara bläckfilt. Fiskbläckfilt. Vad är det? Dr. Snuggles still. Nah. Oh, yeah, you can have that, okay. Vill du ha Ronan ditt par då? Är det någon som förstår inte riktigt det? Det är väl. Det är väl bara. Så sweet snack. Det måste vara jävligt intakt. Har du akkord? Akkord? Ja, akkord. Kortaker. Bulltågar. Ja, det är för äckligt stön. Riktigt vidrigt stön var det. Mums. Ja, men det går inte fel. Nej. Jag tycker att han kan klara i sån där svensk slip, sen spöjar och hela... Ja, den är fin. Fan, jag börjar få ont i mig. Smaga den. Smaga, säger du? Oh. Jag dödde. Min jävla M320. Nej. Ja, det är lite björnfullt snart. Jag vinner ju snart ert lag, låter det sen. Ja. Jag har nu ett hål. Det var inte där han stod. Ska vi backa på den? Det var inte så roligt. Ja, en kamera.